Hej och välkommen till att fira helgmålsbön tillsammans med mig. Klockan har slagit 18. Det ringer in för eftertanke och för vila. Och det är domsöndagen. Denna dag var förr i tiden den dag man fruktade som mest. Jorden skulle gå under, Kristus skulle återkomma och vi skulle stå där inför honom och bli dömda. Och det var nog en väldigt skrämmande tanke för många, tror jag. Och idag tänker jag att vi har ett annat perspektiv. Det är klart att domsöndagen är allvarets och ansvarets dag. För vi bär väldigt mycket inom oss. Både det som är rätt och det som är fel. Vi tänker fel ibland, vi gör fel ibland och vi handlar fel ibland. Och det är någonting som vi får bära med oss och stå till svars för. Men vi är inte mer än människor. För jag tror inte vi behöver stå där med rädsla inför Jesus. För jag tror att han ser på oss med kärleksfulla ögon. Han var ju själv en människa och levde som oss och vet att det kan vara väldigt besvärligt ibland att vara människa. Vi är inte fullkomliga. Vi är inte ofelbara. Och det vet Jesus om. Det är det som är så skönt att veta. Han har tagit den skulden ifrån oss. Och i hans dom, där finns det bara upprättelse och förlåtelse för var och en av oss. Sanningen och rättvisan och Jesus nåd över oss, det kommer nog gå hand i hand, tror jag, den dagen vi står där inför honom. För berättelserna om Kristi återkomst verkar inte vara någonting, ska inte vara någonting som ska skrämma oss med en dom över oss. Utan snarare så är det meningen att domens dag ska ge oss hopp inför framtiden. Det ska mana oss till uthållighet och göra det goda för våra medmänniskor och för vår värld. Därför tror jag att vi frimodigt kan leva i tro på att Jesus Kristus tar emot oss och bekräftar oss och älskar oss oändligt mycket när vi kommer inför honom. Fram till den dagen då vi ska stå där inför vår Herre så får vi vara Jesu lärjungar, jobba för det goda, se vår medmänniska, hjälpa vår utsatte nästa. Den som är sjuk och svag behöver hjälp. Vi ska ta hand om jorden och vår skapelse på allra bästa sätt. Och vi ska berätta vidare om evangeliet. För det är det vi har vårt lärjungaskap till. Och när vi står där den dagen, ansikte mot ansikte, så är det inte en fällande dom som Jesus kommer ge oss, utan en befrielse som vi kan ta emot rakt in i våra hjärtan. Och Jesus säger, du är älskad, du är försonad, du är förlåten. Du kan gå fri. I Jesu Kristi namn. Amen. Låt oss så be Herrens välsignelse tillsammans. Herren välsigne oss. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giver oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.